22 steg mot fler bostäder. Det kanske viktigaste är ökat krav på kommunerna. Hur ska det gå till konkret? Vi ger planeringskrav till kommunerna så att de utifrån den situation som vi har på bostadsmarknaden idag får lämna, visa vad de gör, och sen så återkommer vi att ha en dialog med kommunerna för att de i sina planeringar ska faktiskt genomföra de förändringar som vi kräver och som innebär ett ökat byggande. I många kommuner klarar man det här redan idag, men inte i alla, och det är därför som vi nu ställer krav på ett tuffare planering. En annan gigantisk utmaning är ju den kompetensbrist det finns i byggbranschen som har lett till en slags kostnadsinflation. Hur ska ni lösa det? Där måste vi göra flera olika åtgärder. Det handlar dels om att de som går ut från gymnasiet och utbildningarna idag måste ju komma in på jobb. Och där har vi 1000 lärlingar idag som står utan lärlingsplatser, och det är ju inte rimligt. Man måste faktiskt trycka på industrin och även Byggnads i större utsträckning här. Men också att vi får in mer av snabbspår och mer åtgärder för att de nyanlända i Sverige ska komma in. Sen, det finns ett antal nya saker som vi planerar, och vi kommer återkomma till det under hösten, men det här håller jag med om. Det är det som är kanske den akuta viktigaste åtgärden för att se till att det byggs mer, att det finns också folk som är villiga att bygga. Vi pratar mycket om korta ledtiderna. Hur ska det gå till konkret, skulle du säga? Där har vi en lång rad förslag. Allt från att förändringar när det gäller detaljplaner och översiktsplaner för att det ska gå snabbare, länsstyrelsernas roll, överklagandena, att minska möjligheterna till det inom alla områden. Så att där kommer det gå relativt snabbt, och vi kommer genomföra stora förändringar. Slutligen, slopat ränteavdrag har ju varit en, i alla fall uppe till förhandlingen kan jag tänka mig. Jag vet att Miljöpartiet gillar ju de tankarna. Hur har förhandlingarna gått här? Ja, frågan om ränteavdragen är ju en fråga som handlar om hur ska vi klara av finansmarknaden och bostadsmarknaden framöver, så att det inte blir en krasch eller en bubbla som kraschar. Och alla ekonomer säger ju att här skulle vi behöva göra en förändring på ränteavdragen. Men det har inte funnits någon beredvillighet för att genomföra någonting sånt långsiktigt från oppositionens sida. Så att den frågan klarar vi inte.